Ja, men vi kan ju titta på något annat kul antar jag, innan vi börjar riktigt på dagens ämne. Den värsta podden i världshistorien har precis släppts. Fint, fult och pengar med Blondinbella och Anna Björklund. Jag såg en bild av en styck. Varför har de bara... För att de ska vara snygga och sexiga. De är rika. Surprise. Ja, jo. Det är Dagens ETC som skriver. Det här är en kommentar. Det är skribenten och inte Dagens ETC som står för åsikten. Det positiva med lågkonjunkturen är att folk kommer att få vila. I sin nya podd uppmanar entreprenör och influencer Isabella Löwengrip och skribenten Anna Björk. Hon har inte gjort någonting annat än det här för övrigt. Hennes pappa betalade henne och hennes pojkvän en lägenhet. Sen sålde de den och sen blev de miljonärer. Det här är saker hon själv har gått ut med. Och så tycker hon att fattiga människor har sig själva att skylla för att de inte har en pappa som köper dem en lägenhet. Anna Björklund är extremt dum i huvudet. Och då inte dum som i ointelligent, utan dum i huvudet som i elak. Hon är en elak människa. Och så att njuta av den ekonomiska krisen. Christine McMillan lyssnar på första avsnittet och undrar om det här är provokation eller idioti. Det är förmodligen inte tänkt som en provokation. Om jag känner de här människorna korrekt så är det här bara dem. Man lär sig mycket av att lyssna på poddar. Tvek på det med tanke på vilka... Prince of Egypt, tack för en follow. Tvek på att man gör det med tanke på vilka som är topppoddarna på varje topplista. Ni, folk där ute verkar lyssna på skit. Folk lyssnar på skit. Folk lär sig ingenting. Hela Björklunds karriär, vara oschysst mot kollegor, har lett fram till Blondin. Alltså Björklund är en sån... Rakt ut sagt fitta alltså. Jag lär mig jättemycket av att lyssna på Svenska Wrestlingpodden. Kolla här, Svenska Wrestlingpodden som du nämnde nu. Lär dig förmodligen mer än vad topplisternas poddar gör. Så kan vi säga. Jag är villig att gå i god för det faktiskt. Bästa podden heter Bad Friends. Inte hört om. Ska kolla upp den efter streamen. I den nylanserade Fint, fult och pengar får jag till exempel veta att lågkonjunkturen är mysig och att den innebär att folk kommer kunna ta det lugnt. Oväntat eftersom jag i Dagens ETC nyligen läste reportage om att allt fler skuldsätter sig för att ha råd med mat när lönen inte räckt. Det här är nyheter som inte verkar nått poddarna Anna Björklund och Isabella Löwengrip. Podd-Sverige har verkligen lärt mig väldigt mycket om medelklassens värld. Ja, absolut. Podd-Sverige är medelklassens lilla mysiga klubb. Väldigt få poddar i svenska poddvärlden är av folk som faktiskt kan någonting. Jag går i god för poddar som typ Historiepodden. Och lite sådär, det är nog den enda svenska podden jag lyssnar på just nu. Jag går i god för min egen podd jag höll på med ett tag som jag har en paus ifrån för att den kräver väldigt mycket arbete. Allt annat är typ skräp. Waste. I deras värld är lågkonjunkturen istället ett gyllene tillfälle för att ta
Det lågkonjunktur är lugnt. Det positiva med lågkonjunktur är att folk kommer få vila. För man behöver ju inte prestera lika mycket. Man får kliva tillbaka. Ta det lite lugnt. Säger Isabella Löwengrip och får medhåll från Björklund som börjar kalla inflationen för lilla handelshögskolan. Peter Historia. Nej, jag tycker faktiskt inte om Peter Historia. Det är en helt annan stream att prata om den. De har några bra avsnitt dock. För jag kommer kanske inte ha råd att ha en revisor som gör allt, så nu måste jag bokföra själv. Jesus fuck, dude. Ta det till och håll käften med det. Du, jag bannar dig från Discorden om du inte passar den jäveln. Har du en podd? Ja, jag har en podd som heter Alla dessa jävlar. Jag kan länka den om du vill. Det finns ett par avsnitt av den. Jag har en paus på den just nu. För det har tagit lite för lång tid att skriva den. Men den är väldigt bra, tycker jag. Ska vi se. Kan länka spot. Vad vill du ha? Ska vi köra YouTube-länken till den kanske? Så får ni leta upp den själv. Den finns på alla ställen. Ska se, här har vi den, va? Mm. Här är ett avsnitt av dem. Jag delar det åt er, så får ni leta upp resten själva. Det finns överallt där poddar finns. Alltså det där man inte har råd med. Att ha en revisor i fastdötande. Ja. Nu ligger länken där. Mm. Isabella fyller i. Under lågkonjunktur kan man gå tillbaka till att kunna allt själv. Vilket är sunt. Fuck off, asså. Anna Björklund känns inte som en typ som sparar in där man kan spara in. Rätt low level grift att vara Björklund County. Det är... nej, så här. Kanske är det för mycket begärt av entreprenörsinfluencers som tidigare haft både nannies och privatkock att ha en klassanalys. Men du och ni fint för att ta pengar gör ändå ett försök. Nu kommer vi till de bra grejerna. Förut behövde du ju ha pengar för att kunna gå på rätt utbildning eller hamna i rätt sammanhang. Idag, tack vare teknologin... Idag, tack vare teknologin, så har du ju tillgång till hela världen lika mycket som någon rik person. Säger Isabella Löwengrip och menar att hon övergivit idén om att den stora lyckan kommer med... Oh, fuck off! Är det här provokation eller dumhet? Fram till 1980 minskade de ekonomiska klyftorna i Sverige, men sedan dess har det bara gått ut. För så sent som i oktober varnade Oxfam för att klyftorna ökat markant i Sverige. Sverige är ett av de OECD-länder där den ekonomiska ojämlikheten ökar mest de senaste decennierna och vi blir allt sämre på att bekämpa den. That's why we need communism. Pengar ger inte lycka, MVH rik person.
Anna Björklund, ja det finns ju sådana exempel i historien, typ andra världskriget som vi också var lite av en... Typ andra världskriget som också var lite av en kris. Förlåt, jag måste andas. Då blev folkhälsan i Sverige mycket bättre. Folk började... Varför blev den där, Anna? Varför blev den så mycket bättre? Det kan vara för att vi gjorde sociala satsningar under 30-talet, slutet av 20-talet. Det ledde också till saker som Rasbiologiska institutet och Vipeholms-experimenten. Men ja, rent generellt så ökade livslängden av svenskar som var mer eller mindre döende folk. Varför gjorde det där? Jo, sociala reformer i form av att rika tvingades att betala skatt. Lite av en kris, ja. Andra världskriget var lite av en kris. Hela världen brann. Miljontals människor dog. Varav ungefär 18 miljoner dödades industriellt via förintelsen. Absolut, lite av en kris. Vad, artikeln är inget fel på. Hon som har skrivit den citerar en podd. Tack Ida. Jag måste kolla på den här. Guld. Folk började leva mycket längre för att de började gå eftersom bensinen var så... Förlåt, jag måste läsa det där igen. Folk började leva mycket längre för att de började gå eftersom bensinen var så dyr. Och de hade inte råd med fett och så. Men snälla människa, de ransonerade för att det var krig. What the fuck?
Hon fortsätter. Det är väl tråkigt om folk blir arbetslösa, för det tror jag är dåligt för hälsan. Resten, njut medan ni kan. Ja, CEO, absolut. Vi kommer att lyssna på den här jävla podden. Vi, absolut. För jag måste bara köpa någonting och slå sönder först. Att få höra njut är en klientröst för alla barn som är oroliga för sina föräldrars ekonomi. Åse Hennel, generalsekreterare på Majblomman, blev nyligen intervjuad i GP om just detta. Man säger att det inte är längre kul att spela fotboll för att man vet att ens förälder inte har råd att betala för fotbollen. Eller så sjukanmäler man sig när det är skolutflykt där man måste ta med sig en peng till skridskor eller buss. När det här är olagligt förut. Skolan är ska vara lagmässigt kostnadsfri. Det förstår jag att friskolor inte tar hänsyn till överhuvudtaget, men det är billigt att äta skräp. Ja, gud ja. Det är jättebilligt. Fuck you. Mys är inte direkt hur jag skulle sammanfatta det, snarare brutal orättvisa. I resten av avsnittet pratar Anna Björklund och Isabella Löwengrip om en superkristen finanskvinna, sina aktieportföljer och att locka håret. Ja, absolut. Jag förstår den grejen, men just det här med att ha med sig peng till skolutflykt är inte... Det är inte lagligt att kräva att eleverna ska ha det. Bästa tjejpodden ju. Sen går vi ut och dricker champagne. Dricka lite bubbel på en onsdag. Så busigt. Ny podd med entreprenör och inflytande, bla bla. Skribenten Anna Björklund, även känd från podden De La Q, där hon bland annat, ska vi säga, på ett live-event outade en annan poddmedlems alkoholism rakt ut inför live-publik. Ska vi komma ihåg. Hon är jävla vider. Och det var inte som att vi kan bekräfta att personen led av alkoholism. Och hon kunde inte direkt försvara sig live heller. Vad ska hon säga? Kommer göra honom till go-getter. Han ska dra sig upp by the bootstraps han literally inte har. Alltså hon var... Jaha, okej. Okay. Ja, men det är ännu bättre. Det är ännu bättre att bara outa det. Känna att... Top notch content där att pissa på din poddkollega. För att hon har haft ett lite jobbigt liv. Plus han outade också den andra som gravid... Ja, just det. Måste slutshama lite också. Det går inte ha. Kolla här. Om man ska göra vänner som Isabella Löwengrip och alla andra rika vita kvinnor, då måste man knäcka ett par ägg. Gör folk hungrar efter mer ambition. Tror inte intervention. Jo, hon sa det live. Jag tror de hade haft en intervention innan.
Men Anna Björklund drog den live också. Att de hade haft en intervention om att hon söp. Typ. Det var därför hon inte fick ha vin idag. Här på liveshowen. Såna grejer var det. Vilket är superhälsosamt beteende. Det var inte snyggt, men det var också precis. Det var ganska uppenbart att det var a shot to kill. Det kan man väl säga ganska rakt av egentligen. Sån är Anna Björklund. Det är tur att hon har massor av pengar och får medieutrymme och sådär. Medan vi andra ligger i leran och YouTube-brottar med grisar. Jo, det var Anna Björklund som kallade Myra för nassehora. Ja, jo, alltså hon sitter ju till på ett sånt sätt att hennes pengar har ju ingenting med varumärket att göra. Därför kan ju hon bete sig precis hur hon vill. Hennes pengar kommer ju helt och hållet från investeringar gjorda efter att hon sålde en lägenhet som hennes farsa hade hjälpt henne och hennes kille att köpa. Och då sålde hon den. Och så, för hon skrev ju den där texten i Aftonbladet. Och bara, vips, nu var jag miljonär. Och det, synd att inte alla ni andra är miljonärer som jag. Och så undrar hon varför folk vill strypa henne på, ute på gatan. Men jag menar, det är inte svårt att förstå. Hon är beredd att gå över lik för sina pengar. Och Då får man helt enkelt ta det att folk är beredda att döda dig. Jag ser inte problemet i liksom, oh no, there's the consequences of my own actions typ, och så blir de så här jätteförfärad över det bara för att jag är rik. Jag kan inte hjälpa att jag är rik. Jo, det kan du. Du kan absolut hjälpa att du har alla dina jävla pengar. Björklund kommer också från... Ja, det gör hon ju. Absolut. Hon kommer från väldigt mycket pengar. Det är så de kunde köpa lägenheten från början. Jag tänker, jag vet en hel del mer om henne, men jag tänker att vi skiter i det där för att det kan bli, du vet, förtalsaktigt att säga sådana grejer. Så vi lämnar det så här att hon hade inte kommit någonstans utan sin pappas pengar. Så kan vi säga. Hon hade suttit i någon jävla pundakvart.